Välkommen till min julkalender. Det här är lucka 1. Och jag tänkte börja med att dela med mig av en sång som jag har skrivit texten till. Musiken och rösten är AI. Så det är en liten julsång som jag har gjort. Så jag hoppas att ni tycker om den. Och glöm inte att följa kanalen nu alla dagar fram till jul. Det kommer vara både pyssel, tips och 2 livestreams. Så håll ögonen öppna. Och nu startar vi julen helt enkelt. Stan jäktar folk omkring, genom stadens alla affärer. Lådor och kassar i fulla famnar. Fick du tag i den där julklappen den din kära ville ha? Elden sprakar i spisen. Du sitter bredvid med en arm omkring mig. Ute faller snön och här sitter vi med en varsin kopp varm choklad. Ute i snön leker barnen omkring. Det byggs snögubbar och snölyktor. I backen hörs barns glada skratt. De åker både skidor och pulka ner. Elden sprakar i spisen. Du sitter bredvid med en arm omkring mig. Ute faller snön och här sitter vi med en varsin kopp. Bakom den stängda dörren hörs en massa prassel, papper, tejp och snöre. Allt går åt i väldig fart, mamma slår in klappar. Vad ska vi få? Elden sprakar i spisen. Du sitter bredvid med en arm omkring mig. Ute faller snön och här sitter vi med en varsin kopp varm choklad. Innan jul är det mycket som ska göras. Skinka, kött, bullar, korv och mycket mer. Granen kläs med kulor och glitter av ivriga barnhänder och massa fnitter. Elden sprakar i spisen. Du sitter bredvid med en arm omkring mig. Ute faller snön och här sitter vi med en varsin kopp varm choklad. Nu är julen här. Nu är vi alla tillsammans och njuter av en kopp varm choklad. Elden sprakar i spisen. Du sitter bredvid med en arm omkring mig. Ute faller snön och här sitter vi med en varsin kopp varm choklad. Tillsammans och njuter av en varm kopp choklad.